klänning. Som jag har köpt i Sverige. Änglamark. Kallad han änglamarken eller himla jorden om du vill. Jorden vi ärde och lämnden den gröna. Vildrosor och boklockor och lindblommor och kamomil. Låt den få leva, det är ju så. Sehen. Ich habe gerade 4 Eier weggenommen und auch jetzt verkauft. Und jetzt liegen in der Ecke schon wieder neue. Ich habe 3 Weibchen und ein Männchen. Das Männchen pfeift ganz laut und packt die Hühnchen jeden Tag ein bisschen. Aber so fleißig hätte ich nie gedacht. Das Helle ist Männchen, die anderen sind Weibchen. Låt barnen dansa som änglar kring lund och hall. Rika tid ut mellan blommande grenar. Låt fåglar flyga och sjunga för som sin sang. Låt fiskar simma bland kryckor och stenar. Sluta att utrota skogarnas alla djur. Låt stjärnen flyga, låt rådjuren löpa. Låt sista helg. Und die da, die dunkle, die gibt immer ein spezielles Eis. Das ist brauner als die anderen. Das ist immer... sehr lustig, sehr schön. Tschüss. Ich habe einen Abnehmer, auch ein Restaurant, wo die jetzt nehmen und kochen. Macht der Vorspeise, Nüsselsalat und dann Wachteleier. Tschüss. Grüßer i vår natur. Grüßer allt runt mellan fjallar och gran och alla den hängla marken eller himla jorden om du vill. Jorden vi ärde och lunden den gröna. Vildrosor och blåklockor och lindblommor och kamomil. Låt dem få leva, det är